In today's episode of Railers Play, challenges for the Swedish tech industry. Many companies in Sweden experience cyber attacks. The national defense relies on flexible businesses. Processes for getting permits in Sweden are slow. Stick around for this interview to learn more. Forskning och innovation, det är två avgörande nycklar för ett samhälle som vill ligga i framkant i den stora omställningen som sker nu. Och idag ska ni få träffa en person som har ägnat väldigt mycket tid av sitt yrkesliv åt just de här frågorna. Ni ska få möta Teknikföretagens vd Pia Sandvik som också, förutom att hon brinner för de här frågorna, också är kritisk mot regeringens innovations- och forskningspolitik och efterlyser nu en nationell strategi för de här frågorna. Vad det innebär ska ni bland annat få veta mer om i dagens Railers Play. Jag säger varmt välkommen till dig, Pia. Tack. Kul att träffa dig. Och roligt att vara här. Ja, du är välkommen så ofta du vill faktiskt. Och vi kör igång tänker jag direkt. Jag skulle gärna vilja veta, vem är du? Jag är ingenjör i grunden. Och det som är så intressant, jag ska lite kort få säga, jag började plugga matematik. Jag var intresserad av det. Och född i Ludvika för övrigt, apropå någon slags industriell vagga. Och sen upptäckte jag att ingenjörerna får de mer spännande jobben. Och jag ville vara med och se att jag kan göra nytta och inte fastna i en algebramatris för de som vet vad det är. Ja. Så att på något sätt så här ingenjörsintresset har funnits hela tiden. Sen har jag nästan knappt jobbat som ingenjör utan jag har mer jobbat i att leda teknikverksamheter. Kom ganska tidigt, eller forskningsmiljöer för den delen. Och jag tycker om att göra skillnad men också se att det skapar ett värde och att verkligen kunna se det. Så därför är för mig tillämpad forskning med fokus på teknik har ju också varit en sån här viktig fråga. Liksom. Och så ledarskap, att få jobba tillsammans med människor också i den här tekniska miljön. Ja. Fantastiskt tycker jag. Underbart med den entusiasmen, den behövs kan jag säga. Men du, fråga nummer 2 då, alltså vd för Teknikföretagen. Det blir samma fråga egentligen fast om Teknikföretagen då. För de som inte vet, vad är Teknikföretagen för organisation? Teknikföretagen är en arbetsgivarorganisation. Det betyder att vi har medlemsföretag som det är 4500 stycken, verkar inom teknikindustrin. Och vi står för 30% av exporten i våra företag. Och vi jobbar i huvudsak kan man säga med 2 stora viktiga områden. Det ena är arbetsgivarfrågor, där vi stöttar företag i HR-frågor, arbetsgivarfrågor generellt. Märket har en del hört talas om. Det har någonting med löneförhandlingar att göra. Det har någonting med löneförhandlingar att göra. Och det är vi som förhandlar med IF Metall och kommer överens om hur löneutvecklingen ska se ut under den givna perioden som man då förhandlar om och kommer överens om. Och den sätter sen nivån på löneutvecklingen i Sverige generellt, för då förhåller sig alla till det. Så det är en viktig del. Den andra det är att jobba för att säkerställa att våra medlemsföretag, det är alltså ungefär 1 miljon människor som totalt är anställda i den här företagen. Att de får rätt förutsättningar för att fortsätta vara konkurrenskraftiga och bidra till svensk välfärd och bra utveckling och sådär. Spännande. Om vi då tittar på utmaningarna då. Vilka är de största utmaningarna för Sveriges teknikföretag idag, skulle du säga? Jag skulle säga att de är några stycken. Den ena handlar om kompetens. Det finns nog inte ett enda möte där man inte pratar om vad är det som vi behöver ta tag i, så är det kompetensförsörjningen. Och det är mycket som handlar om att man pratar om reskill och upskills. Att verkligen jobba med de medarbetare man har och ge dem nya kompetenser så att de passar in. Och då ska vi veta att vi är det land i världen. Vi har 53% av vår arbetskraft som har en 3-årig eller 5-årig högskoleutbildning. Så och ändå, det måste man ju fortsätta jobba med naturligtvis. Då. Och Finland som ligger på 43, Tyskland på 42, Kina på 10. Så kompetensförsörjning. Ja. Superviktigt, det kommer aldrig att stanna av och jag skulle säga att behovet är större nu än någonsin. Tillgången på energi. Det finns ingenting av de industriella transformationer idag som sker som inte handlar om det. Och sen är det ju ytterligare en sak som är kopplad till det som handlar om infrastruktur, alltså möjligheter till logistik, transporter, digital infrastruktur. Tittar man på en karta över världen om var 5G är utbyggt så är det väldigt svart över Sverige. Om det lyser grönt är det utbyggt. Och sen är det någon slags en långsiktigt hållbar, stabil tydlighet kring ramvillkoren som staten sätter till delar. Och det kan ju handla om energiförsörjning. Hur ser man på elektrifiering till exempel? Därför att för teknikföretagen är det viktigt att veta att det här är det som gäller för att man ska våga ta stora investeringar.
Och det ser man ju inte minst nu i försvarsindustrin till exempel, för att få en långsiktighet till saker och så. Men du, jag tänkte på, eftersom du började prata om det här med kompetensförsörjning, så hugger jag tag i det ämnet till att börja med då, som en av utmaningarna då. Alltså vi har en arbetsmarknad som fullständigt skriker efter tekniskt kunnig personal. Det är alltid från civilingenjörer till andra tekniskt utbildade människor. Företagen slåss om kompetensen, och för dem är det bra, för de kan ju bara välja och vraka såklart. Men det är ju ont om kompetens. Så varför har det blivit så här? Varför sitter vi i den här skiten, som man brukar säga då, att det är så? Nej, men jag tror att det har gått ganska fort till att behovet har blivit så stort. För apropå att jag säger att vi har 53% som är högskoleutbildade på 3 eller 5 års nivå. Och sen jag tror att tekniken vår teknologi och våra teknikbolag har också utvecklats mycket snabbare än vad vi har jobbat med utbildning. Och jag tror att det är därför som man nu också sätter en STEM-strategi. Alltså Science, Technology, Engineering och Mathematics för Sverige. Hur ska vi tidigt i åldrarna skapa ett intresse för teknik, för matematik med mera, som gör att man faktiskt vill gå in i utbildningssystemet. Och det ena är att vi har ett utbildningssystem som förmår att utbilda så många som behövs, och gärna också i områden som är efterfrågade då naturligtvis. Det andra är att vi måste ha processer för att faktiskt kunna få arbetskraft att komma hit. Ja. Det är otroligt svårt att få experter att komma. Det tar sån tid med alla möjliga typer av tillstånd och så här som man behöver ha som individ. Så det går för sakta. Vi har gjort en studie som vi presenterade på Teknikföretagen för en månad sedan ungefär. På 3 år så behöver det rekryteras 300 000 nya. På 3 år. Ja. Och då pratar vi inte bara ingenjörer och civilingenjörer. Nej. Det är svetsare, det är olika typer av tekniker och så vidare. Men hinner utbildningssystemet med? Finns det tillräckligt mycket platser till exempel? Eller är det platsbrist på lärosätena och så vidare? Eller finns det? Det är bara det att folk inte söker? Det beror på lite på vilken utbildning vi tittar på. Men man kan också konstatera att nu bygger man ut yrkeshögskolan till exempel för att ta den typen av den nivån på utbildning och sådär. Och sen i vissa fall så finns det ju utbildningsplatser men inte sådana som vill läsa. Så att det är missmatcher på det sättet också. Jag tror man måste jobba på alla fronter för att få det här att hända. Och sen måste vi ha in fler kvinnor. Absolut. Ja, också i den här branschen. Ja, det tror jag. Och det som jag tror att man behöver, om jag tänker på ingenjören då. Jag tror att vi behöver beskriva det yrket som, för mig är det ett sätt att göra världen bättre. Därför att om vi nu tittar på de stora utmaningarna som man jobbar med, så är ju klimatomställningen det absolut största vi alla har att hantera om vi ska kunna ha någon jord att leva på framöver. Och det tror jag att många tilltalas av. Ja, man vill ha ett syfte med sitt jobb. Exakt, ett högre syfte. Ja. För många är syftesdrivna idag. Och det gäller inte bara kvinnor utan det gäller män också. Men om man kan beskriva ingenjörsyrket inte bara som någonting teknologiskt utan bara som ett verktyg för att faktiskt skapa det här. För jag tror att teknologi är en av de viktigaste delarna för att faktiskt skapa ett hållbart samhälle. Och jag tror vi behöver berätta den storyn mer. Ja, jag tror du är spot on där, alltså verkligen. Du har ju, när vi ändå är inne på det här, nu kommer vi in på lite utbildning och så här också. Du har ju riktat hård kritik mot regeringens innovations- och forskningspolitik. Det sparas några 100 miljoner på till exempel innovationsmyndigheten Vinnova. Vad kan det här få för konsekvenser om vi drar in på den typen av kompetens och satsningar? Så här, jag tänker att allt det här som vi har pratat om så här långt, det är ju en transformation som sker just nu. Den transformationen kommer inte att kunna ske med mindre än att staten och industrin går hand i hand. Och Vinnova har haft stora satsningar där man har tittat på vad behöver industrin göra. Industrin lägger ungefär 50% av resurserna in i den typen av program och sen har Vinnova då, som är statligt, lagt resten av resurserna. Och på det sättet så har man skapat miljöer där många företag kommer samman, där man har en del finansiering gjord. Man sätter höga ambitioner på vad man ska åstadkomma i kunskapsutveckling, i nyskapande av innovationsmiljöer. Och det kommer ju att försvinna. Delar av det här försvinner nu. Jag tror att Vinnova kommer att kunna ägna sig åt 3 områden framöver. Och det är ju, de kommer att kunna ägna sig åt digitalisering, kring fordon och sen så har de det som handlar om innovationsmiljöer som har blivit en liten plutt i förhållande till vad det skulle bli. Och men det räcker inte. Nej. Är det någon gång vi skulle behöva satsa på det här så är det nu. Och det slår mot stora företag men det slår också väldigt mycket mot småföretag som inte har kanske vare sig kompetensen eller de egna finansiella musklerna att ta hela investeringen i den här utvecklingen själva. Men du efterlyser ju en nationell strategi i det här. Och varför behövs det då?
Men jag tänker att Sverige har ju varit otroligt framgångsrika som teknologi- och innovationsland. Att jag tror att vi behöver tillsammans, och det ska vara industriellt drivet. Jag tror att industrin är de som är bäst att tala om vad man behöver. Men att man då ska ändå göra det tillsammans och med hjälp av staten identifiera på vad är det som kommer att behövas för att vi strategiskt ska fortsätta att vara det här framgångsrika landet. Vad är det för områden vi ska satsa på? Hur ska det göras? Vad blir industrins roll? Vad blir statens roll? Och det gör vi inte idag, menar du, tillräckligt stor Nej, men om man drar ner på de resurserna. Nej. Och jag tycker att det är jättebra nu att regeringen har bestämt sig för att ta fram en industristrategi. Och där tänker jag att då kommer det här att bli en del. En teknologi- och innovationsstrategi blir en del av det. Men då måste det komma till verkstad också i den här strategin. Ja, vi får se om de lyssnar på dig, men det låter ju väldigt klokt att vi behöver det verkligen. Du nämnde också det här med energiomställningen och så vidare som en stor utmaning slash problem, eller vad man ska säga det. Och jag menar, det är ju så idag, alltså, flera regioner varnar nu för att om det inte löser sig snabbt med ny energi så riskerar många satsningar och företag som flyttar dit och inte till regioner att inte göra det för att det finns ont om energi. Regeringen har ju satsat hårt, eller vill satsa hårt på kärnkraft. Det kommer att löna sig, men det tar lång tid. Liksom. På kort sikt handlar det om vindkraft av olika slag. Men det går ganska trögt just nu. Hur skulle du vilja beskriva den här situationen? Hur stort problem är det? Det är ett jättestort problem. Ja. Jag sa ju det tidigare också att energiförsörjning och tillgång på energi är en av de absolut viktigaste. Och det handlar ju om, hela klimatomställningen kommer att handla väldigt mycket om elektrifiering och att få det fossilfritt. Och då pratar jag inte bara om elektrifiering av fordon och eldadsopp, utan all industri kommer att jobba på olika sätt att elektrifiera sin verksamhet. Och jag tror vi måste brassa på med allt. Allt. Och då kan vi inte ha tillståndsprocesser som tar hur lång tid som helst bara för att fundera på om vi ska dra kabel i marken eller i luften. Nej. Och det kan vi se exempel på hur man jobbar i våra grannländer Finland och Danmark. De har mycket snabbare processer för att ta sig fram. Hos oss kan det ta 2-3 år att bara fundera på just den frågan. Ja, det kan ta ännu längre tid än så dessutom. Ja, men då pratar vi bara jord eller luft. Precis. Liksom. Ja. Så att jag tror att det är, om man ska titta på tillsammans med kompetens och några andra frågor, så är det en av de absolut viktigaste frågorna för att inte vår transformation och vår möjlighet att ha en konkurrenskraftig industri. Att om inte det kommer på plats så det äventyrar det. Och sen så är det väl också viktigt att inse, tror jag, att vi är beroende av flera olika energi. Alla! Ja, och inte bara det ena eller det andra, utan att man inte ställer dem mot varandra, utan att vi behöver alla, så att säga, för att vi ska klara detta. Så är det. Ja. Och vi har också konstaterat, vilket vi skrev en artikel om bara alldeles nyligen här, att det är också så att det ena är att vi måste ha produktionskapacitet med alla tänkbara energikällor. Det finns också en stor möjlighet om vi jobbar med ett energisystem som hänger ihop, där allting kopplas ihop på ett och samma system. Så kan man alltså genom effektivisering av användningen få upp kapaciteten med 20%. Bara för att vi med hjälp av AI bland annat kan optimera det här systemet på ett helt annat sätt. Ja, AI tror jag vi hinner komma in på också. Men innan vi gör det, vi lever ju mitt i en väldigt farlig och osäker tid. Försvarsindustrin går på högvarv, försvaret rustas upp rejält, vi har gått med i NATO. Totalförsvaret kommer att bli väldigt viktigt. Vilken roll kan våra teknikföretag spela i totalförsvaret? Jag tror de har en otroligt viktig roll att spela. Ett totalförsvar handlar ju om att skydda ett helt samhälle. Och det är mot alla möjliga typer av angrepp eller i händelse av kris och krig. Och det är klart att det ena det är ju att när man nu rustar upp försvaret, så mycket av den teknologiutveckling som har skett under en ganska lång period nu har skett i privatindustrin eller i industrin. Och det kan komma till nytta för de militära satsningarna som behöver göras nu, man behöver gå hand i hand. Det andra är att i händelse av kris och krig så kan våra företag vara med och bidra genom att man kan ställa om sin produktion och börja producera annat som behövs. Vi kan också se till att vi har system som också ofta hanteras av industrin, som handlar om energiförsörjningen, livsmedelsförsörjningen. Och det här sen måste det till förutsättningar för att de här företagen ska veta vad som gäller. Men jag tror inte vi kommer inte att klara oss. Alltså försvar handlar inte längre bara om militärt försvar. Det handlar lika mycket om ett civilt försvar och skydda ett helt samhälle mot alla möjliga olika typer av kriser. Är det då man kommer in på det som kallas för dual use? Alltså absolut. Att företagen producerar saker som både kan användas civilt men också militärt? Det är precis. Ja.
Och kunskapsöverföring. Ja. Men du, alltså och då pratar vi, det kan vara cyberangrepp, det kan vara allt möjligt som handlar om, men där har ju, men vill teknikföretagen spela den rollen i totalförsvaret? Det skulle jag absolut säga att de vill. Bara man förstår villkoren och vad som förväntas, att det är välstrukturerat med avtal, hur ser modellen för ekonomisk ersättning ut och sådär. Jag skulle säga att man är på tå. För att man verkligen ser att det här är vi beredda att göra. Och det intressanta är att den kris som vi har i vårt område i närtid, det är ju pandemin. Och det finns ju hur många exempel som helst på hur snabba företagen var. Att ställa om för att vara med och bidra på olika sätt till skyddsutrustning till exempel. Ja. Det har funnits flera upprop från industrin också. Vi är redo. Vi vill göra det här. Berätta bara hur vi ska jobba ihop för att kunna vara en del av totalförsvaret. Du, innan vi slutar så måste vi komma in på det här med AI som du själv nämnde också lite grann. Alltså, jag läste i någon artikel för någon dag sedan här att man tror att det rör sig om några 100 000 jobb som kan riskera att försvinna inom en period. Då. Samtidigt då så kan det gynna andra områden och så vidare, och det behöver inte bara innebära Armageddon på något sätt, utan det kan ju lyfta mycket också. Men hur skulle du säga att teknikföretagen i Sverige, ungefär 1 miljon människor som är anställda där, hur ser de på AI så att säga? Ser man det som ett hot eller en möjlighet? Eller både och, kanske, för att nämna mittenvägen. Ja, just det. Om man tittar på företagen, så om vi ser var befinner sig Sverige idag, det tycker jag är lite intressant också, våra företag. Så är det så att de digitala tjänster som man idag använder, det är mycket molntjänster, det är uppkopplade system och sådär. AI, där är man intresserad, man bygger kompetens och kunskaper kring det, men tillämpningarna har inte kommit så långt än. Men det tror inte jag beror på att man inte vill, utan man är liksom inne i den fasen nu, och nu tror jag att det kommer gå fort. Nu kommer det att hända. Jag skulle säga att man ser mängder med möjligheter. Och sätt att jobba annorlunda, kunna leverera tjänster säkrare och bättre. Produkterna kan bli stabilare. Alltså, jag skulle säga att det är väldigt få som säger att det här inte är en möjlighet. Men där kommer vi in på det vi också pratar, många problem och utmaningar som går in i varandra. Kompetens. Man måste ju skapa kompetens bland de anställda för att klara detta. Och så är det definitivt. Ja. Och där har vi kommit en bit på väg nu med att vi börjar få utbildning inom området. Så att jag tror att där kommer vi... Det känns som att den frågan är mindre på agendan nu. Då skulle jag vilja säga att den andra delen av myntet med AI är cybersäkerhet. Där tror jag där kommer vi att behöva jobba mycket, mycket med hårdare. För ju mer beroende vi blir av automatiska system som hanterar frågor, desto större risker finns det med cyberattacker. Och då måste vi skapa en robusthet i det och lära oss av det. Och där har vi inte kommit så långt än. Nej. Men nu tycker du att ett företag ska tänka då, som befinner sig, det kan ju vara säkerhetsfrågor. Man vill ju kanske inte att ens verksamhet ska komma ut i cyberrymden så att säga, bara för man använder AI till exempel, och så är det företagshemligheter och så vidare. Det finns ju en osäkerhet lite grann hur man ska hantera det på något sätt. Hur tycker du att företag ska tänka idag? Om vi säger AI så tror jag man ska tänka att det här är någonting som kommer att kunna hjälpa oss att bli ännu bättre. Och jag tror, om man ska prata om det som du inledde med kring oron över arbete och arbetstillfällen och hur kommer det att se ut. Om vi lär av historien så är det inget historiskt skeende i industriell utveckling där jobben kanske har förändrats, men det har blivit nya jobb. Det har aldrig varit så att det har gått ner totalt sett på arbetsmarknaden. Så att jag tror det här med jobben, det är bra att man kommer att göra andra saker. Det är klart att jag tror att ju mer system man använder, då måste man också plocka in cybersäkerhetsfrågorna och titta på hur ska vi skydda våra system. Och det är inte bara ett enskilt företag, det är ju samhällssystem också som blir otroligt sårbara. Och vi har ju sett en del av de attackerna. Och vi har gjort en studie bland våra företag och frågat dem, hur ser man på cybersäkerhet? Och man säger att det är en fråga som man ser påverka konkurrenskraften med ens förmåga. Vi kan konstatera att det är ungefär 20% av de attacker som sker som överhuvudtaget anmäls. Och Sverige är ett av de länder per capita som betalar mest, som betalar sig ur attacker som aldrig kommer upp på bordet. Jaha, du menar att man ger efter för utpressarna så att säga då? Det är ju jätteintressant. Ja. Undrar varför det är så. Det kan man undra. Men det säger någonting om att vi kommer att behöva jobba med de här frågorna. Men jag är helt övertygad. Alltså är det någonting som har skapat svensk innovationsförmåga och teknologisk utveckling så är det ju att vi någonstans ständigt har gjort analyser, jobbat strategiskt och så har vi gett oss på de saker som utmaningar och löst dem. Det kommer vi göra nu också.
Du, tack snälla för att du kom hit, Pia Sandvik, vd för Teknikföretagen. Hoppas ni tyckte intervjun var intressant. Snart dyker det upp nya sådana. Tack snälla för att ni tittade. Hej då!